Jag glömmer aldrig första gången jag kom till Stockholm. Första gången jag kom... Wow! Första gången jag kom till Stockholm var jag egentligen på väg upp till Solvalla. Jag skulle spela på hästar. Och jag stod i den här stora totohallen. Jag stod i kö för att göra min insats. Och bredvid mig så var det en annan kö. Och det var en liten kille i den kön. Han såg lite märklig ut för han hade bara en överläpp. Och så plötsligt så hörde man någon som ropade utanför hallen. Bertil! Och den här lilla killen han ryckte till och så sprang han bort och... Bort de här stora dörrarna som vette utåt och så öppnade han och tittade ut. Men han kunde inte se vem det var som hade ropat. Så, ja, så han skyndade sig in igen och försökte få tillbaka sin plats i kön. Och tjena, tjena, jag står här. Vad fan. Ställde sist i kön, puttefnask. Ja, ni vet hur de är här i Stockholm. Va? Så han fick ju ställa sig allra sist. Va? Så gick det långsamt framåt. Va? Så, plötsligt hörde man igen. Bertil! Och ryckte han till igen den lilla killen och så... Sprang han på sina små ben bort till den här stora dörren och så öppnade han och tittade ut igen. Men han kunde inte se vem det var som hade ropat. Nu började det bli lite bråttom. Vi kallade till start om en minut. Och han in där och så fan, sa, jag känner, jag står här. Nej, försök inte med den du ställer sist. Men jag står, ja. Han var ju så liten så han fick ställa sig sist igen. Så gick det långsamt framåt. Och han var så nervös att han inte skulle hinna. Men så såg jag plötsligt att... Han hade bara en enda lång kille framför sig. Och den här lilla killen, han pustade ut. Han skulle hinna. Bertil! Nej, vad fan, inte nu precis det. Jag hade kommit fram. Så stod han och tvekade länge. Och så sprang han bort till de här stora dörrarna. Och så slet han upp den. Och så skrek han ut. Jag heter inte Bertil! Jo, du. Och mina damer och herrar, här är en till som inte heller heter Bertil, nämligen Thomas Bolme. God afton kära krogpublik, låt mig få presentera den mannen som står bredvid mig, han är att gratulera. Den katt han fått en sådan chans att sluta på min kändisklass. Han får vara med om han står där bredvid, jag gör det bara för eran skull. Det här ska jag är här ikväll som ombud för kulturen. Jag kommer för att rädda er ifrån den där figuren. Att spela full och vara obscen är allt han klarar på en scen. Så därför fick jag hoppa in för att dra. Och jag gör det ju bara för era skull. Lyssna här, gå inte på det kulturella snacket. Jag fick ett ilsket brev igår på skådespelarfacket. Och de sa det går inte an att hoppa utan ombudsman. Så därför fick han vara med lite grann. Men jag gör det ju bara för fackets skull. Jag gör en pjäs om Jung och Freud som ingen fan begriper. Jag drar en vits om Polans löj. Han saknar helt principer. Det är Gotland runt min båt jag styr. Han ligger under däck och spyr. Han ser det för smak är placerad där bak. Men jag gör det ju bara för er skull. Och jag kan vara Marx. Och vi gör det ju bara för era skull. Jaha, du Sven. Vad tycker du vi tar nu då? Nu är det jag. Nu kan du... Jaha, varför är det du för då? För jag är rolig. Rolig? Ja. Jag tror inte jag kan vara rolig då. Thomas, du är skådespelare. Ja. Ja, skådespelare talar med dödskallar. Det är liksom bra. Hej, hej. Tack. Alltså, vi talar med dödskallar därför att det är så tråkigt att prata med tv-personligheter.
Därför föredrar vi dödskallar. Tack ska du ha. Ja visst. Aha, då. Jag menar, du tror det jag gör. Vi kan vara roliga, vi vill inte. Om du är rolig menar det som du håller på med på tv, det du menar. Du tror det, ja, du tror det är så lätt att göra det. Bondkomika. Du tror det är lätt. Spela packad på Mallorca och lite troll i skogen. Ja, tycker du det är så svårt det? Ja det är det. Ja visst. Ja. Ja, procenten Helge, procenten Helge. Skitsvårt. Det var väl ingenting att skratta. Nej, du tror det är så lätt att åstadkomma figurer som folk kan identifiera sig med, va? Alltså jag tror att det är så lätt. Man tar en rolig mössa så kan man vara bondkomisk och så lite pruttium och se saken klar. Mm. Du skulle bara gärna vilja försöka, va? Här ja. Synd att du inte har någon mössa med dig. Jag då? Har mössa med mig. Jag kan hämta en. Jag kan hämta en på dig också, va? Lugna, jag ska se då. Aha, det är en rock ju. Ja, ja, men jag har en liten mössa i fickan. Lycka återkom till, du. Kort. Ja, jag ska försöka. Ja, ja, ja. Hej på dig så länge. Jaha, du. Ja, tjena! Är det någon från Trångsund här? Ja, vad bra. Då kan jag få åka med er hem kanske sen. Om det är lämpligt alltså. Ja, jag säger bara, jag kommer aldrig åka in till Stockholm och mera. Jag åkte ju in i morse till Stockholm och så skulle jag åka buss. Ja, vad fan, det var ju flera tusen som skulle med den bussen. Ja, och så kom jag väl på till slut då. Och så var det en plats ledig bakom föran och där satte jag mig då. Och då kommer det på den fulaste kärring jag har sett i hela mitt liv. Och när det är ett arsle som var så här stort. Och alldeles olje var hon också. Hon måste ha varit bilmäck eller något. Och så sätter sig kärringen bredvid mig. Men jag vill inte ha med henne att göra. Jag vill inte ens snacka med henne. Fan, folk kunde tro att det var min fru eller något. Och så börjar kärringen att snacka med mig då. Är du härifrån, sa han? Nej, jag är inte härifrån, sa jag. Var är du ifrån då, sa han? Jag är från Trångsund, sa jag. Jaha, har du bott där i hela ditt liv, sa kärringen. Nej, fan heller inte ännu, sa jag. Och så säger kärringen, tror att det är någon som märker om jag släpper mig? Vad fan, dra in mig i det? Jag har väl inte med det att göra? Så jag sa, det skit vill jag i. Det är väl ditt arsle, jag var väl med det, sa jag. Ja, sa kärringen, jag tänker göra det också. Nej, håll det nu, sa jag. Om du släpper så kommer alla tro att det är jag. Nej, vi gör så här istället, sa jag. Jag ska hjälpa dig. Jag hostar, och när jag hostar då kan du komma loss. Jaha, sa kärringen, hur länge kan du hålla på och hosta då? Ja, är det bråttom då, sa jag. Ja, han är redan i avgångshallen, sa kärringen. Nej, lugna nu, så vi gör så här istället. Snart måste chauffören växla ner. Och då blir det ju ett jävla liv. Och när han växlar ner då säger jag tjosan. Och när jag säger tjosan, då kan du kapa trossarna. Lugn nu, sa han. Nu kommer en kurva här. Nu bromsar han ner. Nu trampar han ner kopplingen och tjosan. Åh herregud. Det var det jävligaste jag har hört. Och jag lovar, det var världshistoriens tystaste växling. Chauffören såg till och med stolt ut. Ja, det var ju alldeles tyst. Folk kunde inte prata. Folk kunde inte andas. Så ner med rutan och ut med huvudet. Jag tänkte, här måste man ju lätta upp stämningen. Och om jag prata lite grann med chauffören så kanske folk börjar prata igen. Om folk börjar prata så kanske inte luktar så jävligt. Så jag är fram till chauffören då, så sa jag, ursäkta chauffören, har ni möjligtvis en
tidtabell. Nej, sa chauffören, jag har ingen tidtabell, men jag kan dra ner rutan och försöka fånga några löv åt det. Jag ser man vad en mösa kan göra, va? Ja, det var väldigt finess i den. Ja. Förra veckan var det sån här läkarstämma. Det var rätt mycket folk här då. Jag hörde talas om ett par så där lite efteråt. De hade varit och jassat här, va? Så hamnade de hemma hos henne efteråt. Och så var det lite så här, waka waka. Ja. Waka waka. Kan du förklara det? Som... ja, precis. Ja. Så säger killen plötsligt, är du möjligtvis sjuksköterska? Ja, så det är jag. Hur kan du veta det? Alla sjuksköterskor har såna underkläder. Ja, så är det så. Det gick en stund så jag är inte färdig än. Så säger hon plötsligt så här, är det möjligtvis så att du är läkare? Ja, så. Narkosläkare? Ja, hur kunde du ana det? Jag kände ingenting. Nu gör du. Men har inte det vi ska snacka. Jag tänkte, Thomas. Alltså, oavsett var man kommer ifrån, vilken bakgrund man har, hur mycket pengar man tjänar och vad man tycker om livet i allmänhet, så finns det ett ställe där alla svenskar liksom samlas, förr eller senare. Ja, posten kanske? Nej, det är ett ställe där man handlar. Jaha, då är det Systembolaget kanske? Nej, där man handlar stora grejer. Ja, det är Systembolaget. Nej, för fan, man handlar möbler. Börja på I. Vad sa du? Börja på I. Ja. Sluta bra. Nej, jag kan inte. Nej. Vi har varit på Ikea, vi har köpt en möbelgrupp. Vi har hämtat den i hylla 39. Vi ska pryda vårat vardagsrum med soffa, furudal. Och på golvet lägga matta oriental. Deras namn, det är de skönaste som man beskriva kan. Hylla, Lisa, skrivbord, Tore, Byrå, Elsa. Och av det som Ingvar Kamp rad ut av svenska granar gjort, har vi kanske handlat mera än vi bort. Ack ja, min lille påg, jag glömmer aldrig första gången du fick följa med mamma och mig på Ikea. Nej, först så fick du vara i lekrummet bland alla de olikfärgade bollarna. Ja, så gick mamma och jag skulle leta upp en säng till ditt lilla rum. En sängtumlare i vitlack att växa i. Så gick vi iväg och vi hittade en sån här säng. Och jag tog ner den från hyllan och satte den på vagnen. Och ja, den var svår att köra, den här vagnen, kommer jag ihåg. Jag körde den emot en sån här pelare så det blev ett fult märke på sängen. Men ja, sen skulle vi gå och äta i restaurangen på Ikea. Så vi gick och hämtade det i lekrummet och så gick vi upp i restaurangen. Och där var det var lax med dillstuvad potatis, ja. Kostade 17,50 bara, ja. Mamma sa att det borde kosta minst 39 kronor, så för de pengarna som vi tjänade där så köpte vi faktiskt en liten lampa till ditt rum också, ja. Sen var det dags att åka hem, ja, och skulle vi först betala. Och på vägen ut så köpte vi en liten ram till ditt dagiskort och så köpte jag 4 förvaringsboxar i papp. Och mamma, ja, hon köpte en ormbunke också, ja. Sen betalade vi och sen skulle vi åka hem och det var ju ganska mycket grejer så jag var tvungen att köpa ett takräcke, ja. Det var svårt att montera. Jag kommer ihåg att vi hade den gamla Opeln på den tiden och det blev ett fult märke vid högra bakdörren, fast det såg inte han som köpte bilen sen, så det gjorde ingenting. Sen kom vi hem och jag skulle montera din säng och jag tog av mig kavajen och jag började jobba och du stod där med förväntansfulla ögon och jag skruvade med sexkantnyckeln och så plötsligt upptäckte jag att det var fel och jag blev arg och du blev rädd och jag sa, det är väl märkligt, de måste ha tillverkat tusentals sängtumlare i vitlack och ändå kan de inte skicka med rätt grejer och nu är det redan stängt för det är lördag och då kom mamma och sa att jag hade den här monteringsanvisningen upp och ner så att ja, så blev det i alla fall en säng till slut och så stod den inne i ditt rum och på kvällen så stod mamma och jag i dörröppningen och tittade på dig när du låg och sov i din lilla säng och det var så fint så, ja.
Men jag undrar fortfarande de här fyra skruvarna som blir över, vad fan de skulle vara till alltså. Ja. I vår lägenhet i Farsta har vi packat upp paket. Vi har skruvat, vi har spikat, vi har svettats. Vi har prydit vårat vardagsrum med soffa, furudal. Och på golvet ligger matta oriental. Ja. Vad ska du nu göra? Ja, det är en ny rolig mössa. Nej, nu ska jag göra någonting annat som du aldrig har klarat av. Jag ska göra en betraktelse i tiden, tänker jag. Jaha, ja, nej, det har jag aldrig klarat, ja. Lycka till. Hörrni, är det inte fantastiskt, va? Är det inte underbart? Är det inte ljuvligt? Äntligen så har vi fått våran grej. Vår egen grej. Jag menar, tjejerna, de har ju haft sin grej länge där med systerskap och feminism och allt vad det heter. Nu har vi grabbar fått macho. Macho, macho, macho. Ha, förut var ju det här fult. Det var ju nästan förbjudet för oss grabbar att bryta arm och dricka öl och skjuta älg. Då skulle vi vara mjukisar. Gud, så löjligt. Men så kom det här med macho. Och nu får man vara sig själv. Jag ska berätta en hemlighet för er. Ni kommer inte att tro mig. Jag har varit mjukis. Jodå! Jag har jobbat på dagis och fritids. Jag har sökt in på sopis. Jag hade en bästis som heter Kattis. Men så kom det här med macho. Jag kände att det var ju jag precis. Så nu har jag två bästisar som heter Kirre och Körre. Och Kirre och Körre och jag, vi tycker att det är skyrre att ta en virre och en vörre. Och mäta snorre. Men det här med macho, det är ju bra för kvinnorna också. Jag menar, förut var det ju nästan förbjudet att vara dubbelarbetande husmor. Och stå vid spisen i raffset och röra om i gröten. Medan karen var ute och drog över småblondiner. Men nu får man lov till det. Man får vara sig själv. Och politikerna till exempel, va? Förut måste ju de låtsas som att de brydde sig om sånt där med 6 timmars arbetsdag och dagisköer. Men nu får de ge sådana där kärva manliga besked som: det finns inget löntrymme. Det blir inga reformer. Man får vara sig själv. Ja, man får dessutom numera köra över kvinnoförbundet. För numera vet vi att det var varje riktigt kvinnoförbund innerst inne längtar efter. För att inte tala om amerikanerna, va? Förut måste ju de låtsas som att de brydde sig om, när de skulle ut och kriga, måste de hitta på någonting med frihet och demokrati. Nu räcker det med upp med händerna och hit med oljan. Man får vara sig själv. Apropå det, jag saknar kommunismen. Jo, jag gör det. Ja, jag är inte såna där små grillapojkar i svarta pyjamas, mark my word. Nej, sådana där riktiga karar med käftar breda som grävskopor och hela bröstet fulla med medaljer. En sån som man kan möta man mot man i strid på liv och död och ändå ha sån där gudomlig respekt för varandra. Jag måste säga, jag tycker Saddam Hussein är ganska macho. Med kakiskjorta och mustasch och så där gudomligt hänsynslös. Jo då, Bush är väl macho på sitt sätt. Det var väl därför han var tvungen att invadera Panama. För att visa amerikanska folket att det inte var någon dagmask han hade ibland. Och nu har han ju blivit så macho så nu har han skickat en hel task force till Arabien. Det är tyst, min man. Men det är inte alltid så lätt det med macho, ska jag säga. Jag tänker till exempel på kapitlet kvinnor. Ja, jag hade ju en hemma häromdagen. Ha?
Där hällde dina nadrajer, hade fått mina på sängen. Och så plötsligt visste jag inte vad jag skulle göra mina. Du menar, ska jag tana bakifrån och slåna på käften? Eller ska jag slåna bakifrån och tana på käften? Och gömma med BH? Ja, jag visste ingenting. Alltså, jag tog och ringde till Janne, Gio och Leif G.W. Persson. Men då var de ute och jagade näbbmus. Ja, nu var goda råd dyra. Sånt där kan ju bli så fel. Så jag tog det säkra för osäkra och sköt fanskapet. Jag var inte det macho, det vet jag inte vad jag heter. Nej, här står jag och dillar. Jag ska ju med på överlevnadskurs med Kiro Curry i havsbandet och lära oss leva på mossa och tvärsättar under ledning av en furir från kustjägarna. 7000 kronor för 3 dagar och värt vartenda öre om kriget kommer. För 3000 kronor extra får man lära sig strypa en levande katt. Sen var det väl fan om inte Gyllenhammar skickar mig och Kiro Curry och Per Ahlmark ner till Persiska viken. Ska ni få se araberna springa så kjolarna fladdrar om mina bara. Men kom ihåg nu pojkar, nu är det slut med sånt där med kvinnors kamp i vår kamp och glad to be gay. Nu är det lacho och va macho. Tack för ordet. Tror du inte att jag kan göra någonting seriöst, kanske? Låt mig säga, efter att ha beskådat det där lilla trollet, så jag betvivlar det, måste jag säga. Hej, Gällebarn. Är jag seriös? Nej, tror jag inte. Det var den sämsta imitationen av Rulle jag har hört. Hej, Gällebarn. Ont i tänderna. Vill du... Jag kan väl prova. Kan och vara seriös? Ja. Ett ämne, vill du ha ett ämne? Ja, ge mig ett ämne, ska jag vara seriös. Föredragning om vadå, pojkar? Bageriprodukter låter lite tråkigt att vara seriös om det, måste jag säga. Arkitektur, det låter roligt. Uh-huh. Arkitektur, ett föredrag av docent Sven Melander om Berns arkitektur. 4 minuter från nu. Uh-huh. Är det pinsamt eller svårt, ropa på mig. Uh-huh. Adjö. Thomas? Nej. Ja, Berns arkitektur, ja. Ja, jag tycker det har blivit fint här sen att renovera, det måste jag erkänna. Jag har gått omkring och tittat på nu ganska länge och jag vet inte om ni har lagt märke till det också, men de här skyltarna tycker inte jag passar in. De har gjort så fint och så har de satt upp de här skyltarna. Utnöd. Ha? Vi har undrar vem som har kommit på att det ska stå så utnöd. Vi hade tävling här inne så vi skulle gissa vem som har konstruerat skyltarna och det vinnande förslaget det var att det var ett examensarbete av 4 värstingar i Rinkeby. Rita din egen skylt. Utnöd. Om man känner på det här så låter det ligga på tungan en sorts utnöd. Försök själva. Utnöd. 1, 2, 3. Utnöd. Du skulle hört det själv. Det låter som ett efternamn i Lettland, va? Plingelingeling. Utnöd. Va? Märkligt. Jag är lite fascinerad av skyltar i Stockholm, måste jag erkänna. Jag flyttade till Stockholm 72 från Malmö och... Det sista min far sa, alltså inte det sista, han dog sen 77, men det sista han sa till mig innan jag åkte va? Det var att det kommer gå bra för dig i Stockholm, Sven, för där uppe är de lite korkade. Och ja, det var så att jag, har ni ingen självkritik? Nej, det har inte jag heller. Så. Ja, man menar att jag inte skulle få träffa folk där jag kunde klara, jag klarar mig lite dåligt i Malmö va? Det var därför han ville skicka mig till Stockholm. Just det, men så i Malmö där ser alla lite korkade ut, men det är de inte. Det lovar jag. Här i Stockholm ser alla jävligt smarta ut. Ja. Jag har inte sagt när det. Jo, så kom jag. Så tyckte jag att det bekräftades redan första gången jag kom till Stockholm ska jag åka tunnelbana. Jag kom med tåget. Så gick jag och betalade min biljett va. Och så kom jag då fram till, så var det rulltrappan som gick ner då till själva tunnelbanan man åkte. Så kom jag fram till rulltrappan och så upptäckte jag plötsligt att det satt en skylt på rulltrappan så stod det ned. Och då tänkte jag på min far att han hade rätt. Kan man säga, det kommer Stockholm, han kommer fram och säger jävlar, kan man undra var den här rulltrappan går någonstans, hör du? Och säger, åh, ned! Grabbar, här är det, ned, va? Vad fan, så är det. Sen upptäckte jag då att det var ju gott och väl, va? Det tyckte jag var okej, va? Man fick visa folk när de kommer ner i underjorden, va?
Sen skulle man, när jag hade åkt tunnelbanan så skulle jag upp, och då hade de satt en rulltrappa som gick upp också. Det var ju buset annars, så man får stanna där nere hela livet. Ja. Och så hade de rulltrappa som gick upp, och när jag kom upp då så vände man om och tittade. Då hade de, där den kom upp, där hade de en skylt på den också. Det var bredvid den som gick ner, och på den stod det, ej ned. Ja, det var en rysare, det tyckte jag. Oh, jävla. Allt folk hade kanske stått där i flera timmar och så komma ner. Och så, oh, ej ned, jävla, då var det fel alltså. Oj, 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 oj. Här var det istället så att gå ner här, va? Ja. Då lärde jag mig att märkliga skyltar har de i Stockholm. Ejned Utnöd. Hela namnet klart. Ejned Utnöd. Blingelingeling. Låter som en lettisk poet. Ejned Utnöd. Sådana gjorde vi mycket program om när jag jobbade på TV. Det kom ihåg. Program om lettiska poeter. Det är sådana program som har 4 tittare. Producentens mossa, producentens farsa och 2 som är för fulla för att stänga av. Mm, det är sant. Vet ni om man känner igen sådana program? Det är jättelätt. Sådana program. Ja. Det tar lång tid innan ljudet kommer ända bak där, va? Gör det? Det är otroligt, va? Det är en sån här reaplan först. Man så kommer efter det, så. Ja, det är i alla fall. Sådana program är jättelätta att känna igen. Man slår upp i tidningen, va? Så heter de inte. Det borde stå ett program om Ejned Utnöd, va? Nej, det heter de aldrig. De heter så här trepunktsrubriker. Det har ni kanske sett, va? De heter så här, och plogen gick i jorden, punkt, punkt, punkt. Det är ett utdrag ur Ejneds sista diktsamling. Det är bara för man ska begripa någonting. Man läser upp tidningen så här, och plogen gick i jorden 23:55. Jävla märkligt. Va? Varför har de lagt jordbruksprogrammet så sent? Det är synd om bönderna ska upp och mjölka 4:00. De vet. Kom upp till så här. Hörde du Albert, fan vad du ser hänga ut. Ja, jag satt ju upp och tittade på jordbruksprogrammet. Jag fattar inte ett skit alltså. Va? Nej, så är det, va? Alltså om man... Om man somnar framför tvn så kanske man vaknar och ser, just i det här programmet ska börja, då är det lätt att känna igen det igen. I alla fall, va? För alla sådana program börjar likadant. De börjar med att det sitter en kille som är fruktansvärt smal och så har han skägg och glasögon, och så talar han till publiken ungefär som vi var idioter, och så säger han, vi ska ikväll möta den lettiske poeten Ejned Utnöd. Och stänger alla. Det är lite tråkigt egentligen. Visst är det tråkigt, för att sådana program, det är kanske ett sådant program man skulle vilja se. Ett program om Ejned Utnöd. Lettland. Ja, känner till honom kanske? Ja, visst. Ejned Utnöd, Lettlands Evert Taube, va? En man som har seglat på de 7 haven och skrivit glada ballader och älskat med kvinnor och druckit brännvin, va? Det är kanske, men just bara för det heter så konstigt, va? Så är det ingen som tittar. Jag tycker det är synd. Tänk att det står kanske en kille i Riga ikväll. Och så står han och snackar om tunnelbanan i Riga. Så har de en rulltrappa som går ner. Och så på den står det en skylt, så står det Vert. Det betyder ner på lettiska. Nu är ni nyfikna, va? Och så är det en rulltrappa som går upp. Och på den står det en skylt Evert. Nej, det var det jag lurade lite. Det var nämligen dit jag ville komma, till Evert Taube, va? Jag tänkte prata lite om honom, va? Det är 100 år sedan Evert. Ja, nu, ja. Ja, det är de. Det är 100 år sedan Evert föddes, och jag tänker liksom den gamla hedersmannen. Om han hade levat idag, då är jag säker på att han hade varit hårdrockare. Rockaren studsar med ett skrik ur sin säng, slänger sig på tricken som går ut till i stadion, sitter där och nynnar på en gammal refräng, samlas på centralen i hårdrockargäng, dricker ur en ölburk och kastar på en tank, och alla mina polare gör ju likadant, och ser så många sorter som vi har med oss i vår påse. Löwenbräu, Heineken, Amstel och Kjellsa Pritz. Åker sen till hovet för att gå på konsert. Grabbarna som spelar är fulla och skitiga. Kissar på publiken och sångar en skär. Halsen av en flicka som helt naken är. Rocka, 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 så lyder våra skrik, för vi är
är ju en helt trogen hårdrockad publik. Och se så många människor som vackerna har slagit sönder. Motor som drivar, is, pik och blivar tom. Drar vi åt en tysta hand. Skräniga och bråkiga slåss vi med apan och visar våra skättar för en lidinge dam. Kommer en syndare, slår vi den fan. Därför har jag kedjor, ja de är jättebra. Och håret är stripigt precis som det ska vara. Och se så många märken som jag har nålat på min jacka. Motorhead, Tobias, Saxon och Judas Priest. Efter några timmar när vi röjt våran stad tar vi sista tricken som går ut i Rinkeby. Kliver in i köket och då blir jag så glad. För där väntar morsan med varm mjölk och choklad. Tittarna och lädret jag kastar i en brå och somna mellan lakan med kallianka på. Och se så många kramdjur som jag har radat upp i sängen. Snoppen och Gustav och Björne och Nalle Pur. Ja, egentligen så är de snälla även hårdrockarna. Har ni tänkt på en sak att människan står på toppen i livet när hon är 2 år gammal? Har ni försökt väcka en 2-åring någon gång? Jag kan slå, så här ungefär går det till. Bidi, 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 bidi. Bang! Oh, wow, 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 wow. En ny dag. Oh. Och idag tror jag att jag ska börja med att välta ut alla böckerna och bokhyllan. Ja, det är en bra start. Och sen där är solen, vad varmt och fint det är i solen. Och sen ska jag leka med mitt Lego. Och sen kommer nog hon in den stora och då får jag mat. Ja. Fantastiskt! En liten människa som knappt kan tala. Men med en enorm aptit på livet och livsglädje. Och då talar vi ändå om en varelse som inte får röka, inte kröka, inte göra det där andra, inte ens köra bil. Och ändå sån livsglädje, startar dagen med en massa planer, tar ut glädjen i förskott och är inte ett dugg rädd för att bli besviken. Va? Har ni väckt en 37-åring? Upp. Åh herregud, det är klockan 7 redan. Och så ska man till bilbesiktningen. Åh herregud, vilken baksmälla. 1100 kronor, det var det inte värt. Och vad hette hon nu igen då? Och så här ledningsgrupp klockan 11. Och så tandläkaren på när fan jag går och lägger mig. Känner ni igen det, va? Ja, ja. Det är otroligt egentligen, va? Alltså så när vi som är vuxna som får köra bil och röka och kröka och göra allt annat bara. Ändå så har vi så här liksom, segt. Och även när vi ska göra roliga saker så är vi lite rädda för att det inte ska bli så roligt som vi egentligen hoppas att det ska bli. Alltså skruvar vi ner förväntningarna lite, va? Och så devalverar vi våra egna liv. Ja, men ni vet den klassiska sentensen. Ta inte ut någonting i förskott. Alla vet ju. Jag ska ta ett litet exempel för er. Säg att man ska åka till Mallorca, va? 4 månader innan resan, va, så går man till resebyrån, betalar resan och sen är normalsvensken glad i 1 nanosekund. Och det är så fruktansvärt kort så du kan inte ens föreställa. Sen ska komma ut och säga, jag ska åka till Mjöka, ge mig fan på det kommer regna hela veckan. Och när vi kommer fram, ja då är bagaget på Island
Och de kommer och hämtar oss i en skraltig gammal buss och de kör oss. Och hotellet som var så vid, det är inte färdigt. Nej då, då kör de oss ut i öknen. Och där så får vi bo i ett hål i marken. Och en gång om dagen kommer de dit och kastar ner ruttna köttslamsor. Det är maten det. Har svensken förberett sig? Ha? Så går det 4 månader. Svensken åker iväg ner till Mallorca. Så kommer han fram. Och så blir det precis så. Då blir svensken glad. Då tar han fram sin lilla pall. Och så stiger han upp på pallen. Så tittar han på sin lilla familj som står där bland köttslamsorna. Och så säger han: vad var det jag sa? Precis så är det. Sen, alltså jag tillhör den här lilla minoriteten. Jag ska lära er hur man gör. Jag tar ut allting i förskott. Så att jag ska åka till Mallorca. 4 månader innan så betalar jag min resa. Sen går jag och berättar för alla. Jag ska åka till Mallorca. Och när jag kommer till Mallorca, då kommer de ha det bästa vädret de har haft på 100 år. Och vi kommer komma fram och hämta sin lyxbuss. Så kör de till oss till hotellet. Som är precis lika fint som i broschyren fast mycket större. Och vi går på grisfest och la. Vi blir lite fulla, men vad gör det? Vi ska inte jobba dagen därpå. Barnen får nya kamrater. Vi solar och badar, kommer hem bruna som kaffebönor och är redo att jobba igen. Ja? Så går det 4 månader och så reser jag iväg. Och så blir det precis så. Ja! Och så här, tveksam applås här. Ni är lite avundsjuka, va? Ja, varför ska du få en sån höjda semester när vi fick den här köttslamsen och skiten, va? Nu sitter ni och tänker, ja men tänk om nu du hade drabbats av samma sak, va? Det här usla, va? Ja, okej då. Jag köper det. Säg att jag kommer fram och får allt det här eländiga, va? Bra. Men vad fan, då har jag haft roligt 4 månader i förväg, va? Ja, men, visst. Och inser ni att det är min metod som gäller. Ja, men det är likadant med här i Berns. Ni skulle på Berns ikväll. Ja, klär upp er lite och gå på Berns käkar. Kanske jassa lite. Va? En liten trevlig kväll. Va? Och ska vi verkligen satsa på roligt ikväll. Och så. Ja, vad fan, läste du recensionerna? Alltså, det var ju inte. Oh, jävla Jesus Christ. Va? Så börjar man resonera här inne. Så här, ja, hörru du, vi går dit och skrattar lite lagom. Ja. Så man inte gör bort sig alltså. Jag, och ett lite klapp, klapp. Ja, man ska inte tro att jag är en sån som inte fattar att inte det här är bra alltså. Ja, jag har klart för mig. Va? Så devalverar man sin egen kväll, inte sant va? Ja visst, jag ska berätta en hemlis för er. Jag behöver inte berätta för någon annan nu. Om inte ni skrattar, om inte ni klappar, så är det min själ ingen som kommer att göra det åt er. Nej, det får ni sköta själv. Det är det som jag säger liksom. Sen efter får vi när det här är klart så sitter ni här kanske. Ja, men det var ju inte så dumt. De var riktigt roliga för att vara så pass tjocka, va? Så tänker jag säga, ja, vi ger dem en riktig applåd. Men då säger jag, ta ut allting i förskott. Den vill jag ha redan nu. Ja, så ska det låta. Ser vi? Thomas. Visst, är det? Visst. Ja, visst. Det är otroligt. Va? Man kan inte... Ja. Kan spara lite till slut. Man kan inte tro att det är samma publik alltså. Som i början. Nej visst, jag lärde dem nu direkt. Ja, vet du. De lärde sig tricket med detsamma alltså. Va? Ja. Nej, det är fantastiskt. Ja. Här står en man som också tar ut allting i förskott. Ja. Visst? Och det går kanon va? Ja då, utom möjligtvis i fallet tjejer. Aha, ja. Det glömde jag säga, alltså det här tar ut i förskott. Det gäller inte tjejer va, för där kan man aldrig ta ut någonting i förskott. Alltså det är ju inte det här. Ni skulle ha sett flickan jag bjöd på krog igår. En söt och nätt och liten tös som hette Elinor. En sån som tar ett salladsblad och storknar efteråt. Så jag sa, vad vill du ha? Det här är vad hon åt. En lantpaté, en oxfilé med gorgonzolasås. En fläskkotlett, en dagens rätt, en kalvstek och en gås. En tornedå med råk på 2 hekt och löjrom sen. När hon bad om menyn vart det mörkt för min syn, för jag hade bara 50 spänn.
det var gott ändå. Och hon var inte törstig, men något kan jag väl få. Och innan jag hann säga, kan jag få notan tack. Kom kypan in med vinlistan och det här är vad hon drack. En white lady på daiquiri med starköl och en läsk. Chatola fitt och husets vitt, tre sexor malursbäsk. En limblomste, fem grannman ge, en sjuttis med old glöm. Chateau Palmer från 83 och jag hade bara 50 spänn. Hon torkade sig om munnen och sa hej då min vän. Jag tar min pojkvän med mig när vi går ut igen. Jag satt med mitt glas vatten tills kyparen kom fram. Jag gav han mina 50 spänn och detta gjorde han. Han bröt min hand, slog ut en tand, han knäade mig där. Han slet mitt hår, han bet mitt lår, han rev min slips isär. Han slängde ut mig genom dörren och jag beslöt mig fort. När ut jag går med Elinor betalar jag med kort. Ja, tjena grabbar. Det är jag som har lojden. Jo, det, jag tänkte, jag körde ner den från Gällivare igår. Tog 4,5 timme. Ja, man får ta det lite lugnt, vet du. Det är halt på vägarna nu, vet du. Så är det. Jo, det. Jag tänkte berätta när jag var ute och körde med lojden i somras utanför Gällivare. Ja, det var jag och Berit. Berit är min fru. Jag känner du Berit? Hon börjar skratta som fan, vet du. Hon heter Berit, men vi kallar henne för Beirut för hon är så jävla bombad. Jag tror det var det för det galva. Nej, okej då. Heter du också Berit? Ja, okej då. Jag var ute med Elsa då, kan vi kalla henne då. Så inte vet så genant för dig då. Nej, Berit i alla fall. Jo, Berit, ja, vi har varit förlovade i 17 år. Sen i somras slog vi till och gifte oss. Ja, mest av skattetekniska skäl alltså, men vi gifte oss i alla fall. Jo, så var vi ute och körde då strax utanför Gällivare, Berit, ja. Ja, jag hade väl precis sparkat in trean, så vad gjorde kan vi då och körde kanske en då, kanske 190-195 kanske. Och ja, och då så plötsligt så säger Berit då, men kör inte så fort, Steve. Och nu blir ni bra avundsjuka, va? Ja, grabbarna på by brukar bli avundsjuka, alltså. Det kan jag tala om för att det är en viss feeling när man kommer fram till brudarna och säger, tjenare, jag heter Steve. Det är annat än att komma fram och säga hejsan, hejsan, jag heter Kent Olle eller sånt skit. Nej, vet du, det är Steve. Kan förresten berätta att jag var den första i Gällivare som hade TV. Kallar de mig för TV-Steve. Och då kan jag säga till brudarna, tjena dig, jag heter Steve, ska du hänga med hem och kolla på Aktuellt? Ja, det. Det blir inte mycket tittat på Aktuellt då, vet du. Ja, nu har jag ju Berit, så nu ser vi en hel del på TV. Ja, då var jag. Jo, i alla fall så var vi ute och körde. Hon sa det, kör inte så fort, Steve. Så sa jag som jag brukar, håll käften, kärring, här är jag som kör. Visst. Kan inte, jag ska ha sån här skylt, vet du, samtal med föraren undan Berit. I synnerhet när det är Berit, för det är så jävla samma hackande. Jag menar, kör inte så fort, Steve. Vad fan, de här nya hastighetsgränserna, 90. Det är för fan ett skämt med en sån här vagn. Va? Köra 90 med en hotad Lloyd Alexander 58, det är löjligt. Alltså, vad fan, den sotar igen i 90, vet du. 90, det kan de hålla som har Saab Turbo och sån skit, vet du. Det här är riktiga grejer, vet du. Jag har satt höghastighetsdäck på han också, vet du. Jävlar, ligger som klistrad i asfalten, vet du.
Ja, så körde jag då framåt. Det var jävla fint. Och så plötsligt så hör jag liksom ett kvidande från Berit. Jag tänkte, vad fan det är. Kanske hänt någonting, så är det bäst jag stannar, vet du. Så jag trampar på rompsen, pumpar två gånger, stannar på 9 meter. Sa till henne, ja vad är det, sa jag. Ja, det blev en liten paus, för när jag bromsar på det sättet, då sitter hon som ett jävla frimärke uppe i solskyddet, vet du. Ja, visst, otroligt, va? Jag sa att hon ser för jävligt ut. Hon åker upp i det här solskyddet, hon har stora bulor i pannan, vet du. Du är så här gul och blå. Jag sa till henne, vad fan, Bede, ska du gå på landskamp eller vad är det? Va? Vet du, fan, köpte en hjälm och var som folk, vet du, va? Ja, hon vill inte ha hjälm på sig. Ja, jag är så ful i hjälm. Ja, fan, du vet. Gjorde du ännu bättre utan hjälm då? Ja, jag sa att jag köper en sån här motorcykelhjälm du kan fälla ner, vet du. Ja, fan. Kan du limma på en bild av Marilyn Monroe utanpå, vet du. Om man har någonting att titta på när man kör, vet du. Ja, i alla fall, vet du. Så. Men jag varnade henne och sa det. Det är okej så länge du sitter i solskyddet. Men jävlar om du studsar upp i taket och gör en buckla, vet du. Ja, du har åkt Lloyd för sista gången, vet du. Ja, vad fan. Får du springa efter. Och det är jävla inte många kärringar som springer i 195, det kan jag lova. I alla fall inte Berit. Hon är lite... Nej, det är hon inte. Ja, i alla fall. Ja, i alla fall, vi hade stannat då. Så säger jag, ja, vad är det, sa jag. Ja, men Steve, sa hon. Ser du inte ängen? Ja, vad fan, sa det. Klart jag ser ängen. Nej, den var där, sa jag. Klart jag ser ängen, så jag tror jag är blind eller så. Ja, men så. Det var där på den ängen. Ska du inte skratta med de andra så inte blir så pinsamt? Ja, men jag gör så här när de andra skrattar, är det okej? Då kan du hänga med. Ja, sa jag, det var där vi förlovade för 17 år sedan. Titta, så vad fan vad det har växt igen. Ja, ängen alltså, menar jag. Ja, i alla fall, så sa hon, kan vi inte köra upp en sväng på ängen, sa Berit. Ja, vad fan, så jag. Slängde väl in fyrhjulsdriften, vet du. Trampa gasen i botten, flytta foten från kopplingen, vet du. Åh, jävlar vad det luktar bränt gummi då, vet du. Och sen rätt upp på ängen, ner mellan två tuber satt jag henne. Ja, vad är det nu då? Vad vill du? Ja, sa Berit. Kommer du ihåg då för 17 år sedan, då hade vi picknickar på ängen. Ja, så här kommer jag ihåg. Kan vi inte ha det igen? Titta ner i bak i och så där låg ju en halva Estremadura. Den här kärring brännvin, vet du. Ja, själv hade jag en 75 hemkört i hans kvacket, vet du. Det tror jag. Ja, man vill inte dricka så mycket när man kör, vet du. Nej. Jo, i alla fall så tog vi fram flaskorna och så satt vi där ute på ängen och klunkade i och så. Det var riktigt fint och ja, det var riktigt trevligt. Och då säger Berit, hon är lite pille marig, så. Kommer du ihåg då för 17 år sedan, då älskar vi mot staketet där borta. Jo, det kommer jag ihåg. Vet jag. Jag har ju räknat gångerna. Så att det kommer jag ihåg den gången. Ja. Jag har gjort små streck med en tuschpenna på mitt solskydd. Vet du. Jag har bara en gång kvar, sen är det ett helt staket. Ja. Ja. Jo, det jävla, så sa jag, det kommer jag ihåg. Ja, kan vi inte göra det igen, sa Berit. Jo, sa jag, vad fan. Du tror inte det blir regn då, sa jag. Men det var fruktansvärt molnfritt, det måste jag erkänna. Ja, i alla fall, så jag tog fram apparaten. Ja, det är fjärrlåset till Lloyden. Jag hör den samma. Den trycker, så. Ja, visst, det är... Ja, det är inget att bua åt det. Ja, i alla fall, vet du. Det vet du, man vill ju gärna att det ska vara låst om grejerna om man skulle komma i extas. Så inte kommer någon jävla bonläpp och snor grejerna, vet du. Nej, vet du. Så i alla fall, så när det var klart så älskar vi då mot staketet där på ängen utanför Gällivare. Och det måste jag säga, när man står där och älskar mot det staketet utanför Gällivare, det är så fint för man ser ut över hela Sarek. Hej. Har du varit där? Ja, på det där, ja, visst. Man ser alltså Sarek lite då och då där bakifrån, alltså. Men Berit, hon såg Sarek hela tiden, vet du. Ja, visst. Jag skrek till henne. Nu är vi nära naturen, Berit. Ja, skrek hon. Ja, jättefint var det, va. Efteråt så sa jag faktiskt till Berit, men det är otroligt. Jag tror att du är piggare idag än vad du var för 17 år sedan.
Ja, sa Berit. Men du vet, Steve, då för 17 år sedan, då hade de inte satt upp det här elstängslet. Jag erkänner, jag ska villigt erkänna att jag har en bit kvar innan jag kan skriva slager som de skriver i England och Amerika. Så, jag menar, det jag brukar säga till min fru, alltså, det är inte så konstigt med sådana slager så att de har vunnit två världskrig i rad. Alltså. Jag menar, mina idoler det är Beatles. Ibland så jag översätter deras texter och funderar på hur de får ihop det. Jag tar en sån här som I should have known better, va? Jag skulle vetat bättre mig än flicka som du. Ja, vilken text. Ja, hjälp, jag behöver någon hjälp. Det är liksom ett skri av poesi. Eller min favorit, Norwegian Wood. Jag hade en gång en flicka. Är inte det bra? Norsk skog. Ja, fan, vilken text, va? Jag menar, jag hör att ni kanske är lite tveksamma, men bara för er skull så har vi direkt översatt några av de finaste anglosaxiska slagerserna. Så lyssna själva. Jag är ung och du är grå. Detta älskling har man sagt. Men det struntar jag väl i, för jag ska ju alltid be. Du och jag ska bli liksom fåglarna i trädets topp. Och bli här hos mig i Ana. När du reser till San Francisco, San Francisco, där träffar du några snälla människor. Du är inget annat än en hund, hund som gråter hela dagen. Jag älskar dig trots att du är grym. Du sårar mig och fick mig att gråta. Men om du sticker kommer jag att dö. Ut i djungeln, den stora djungeln, där sover lejonet nu. Ut i djungeln, den stilla djungeln, där sover lejonet nu. Åh, oh, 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 vad har du gjort med mig? Åh, oh, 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 vad har du
fan vad vi tycker om er. Det finns inte några som är så helvetes schyssta som ni, det tycker vi. Jävlar ut i vår låda, vad sköna ni är att skåda. Fy satan, vad roligt att träffa er ikväll. C.O. Hermansson, han beskriver